Här kommer en film som handlar om trigonometriska funktioner eller trigonometriska förhållanden i en halv kvadrat och i en halv liksidig triangel. Vi börjar med den halva kvadraten till att börja med. Tänk på en kvadrat som har sidan 1. Tar vi halva av den, så. Då får vi en rätt vinklig triangel här. Och då har vi ju den där vinkeln, det är ju 45 grader, det är halva 90. Och det där är precis samma sak där. Så. Och den där då, det är ju Pythagoras sats, ger ju den där kvadrat och så roten ur det. Blir roten ur 2 på det sättet. Vad blir då sinus 45 grader? Jo, den blir ju motstående delat med den långa. Det spelar ingen roll om vi tar den där eller den där vinkeln. Cosinus 45 grader. Det är samma sak, va? Det blir närliggande delat med den långa. Och tangens 45 grader. Hoppsan. 45 grader. Hur blir det? Det blir ju den motstående delat med den närliggande. Och det, så det blir 1. Så där kan man ju få fram då. Det är såna här klassiska vinklar. Sen har vi den andra då, om vi har en liksidig triangel, sådär, alla sidor är 2. Man då tar och delar upp den här i 2 lika stora delar, så att den här är 1. Vad blir då den här? X här. Ja, om vi tar Pythagoras sats, så tar vi x i kvadrat plus 1 i kvadrat är lika med 2 i kvadrat. Och då får vi x är lika med roten ur 4 minus 1, det blir ju 3, va? Så där är roten ur 3 på det sättet. Så där. Den där vinkeln är ju 180 delat med 3, det är 60 grader. Den där vinkeln är hälften, så det blir 30 grader. Och vad har vi då för några olika värden här? Då har vi ju, jag kan prata bort den här, så. Då har vi sinus här för 60 grader. Sinus för 60 grader, det är motstående. Delat med den långa, roten ur 3 genom 2. Och det där, det är faktiskt samma sak som cosinus för 30 grader. Eller hur? Cosinus 30 grader är närliggande, roten ur 3 genom 2. Och om vi tar sinus för 30 grader, så vad har vi då? Sinus, det är den där, 1 delat med den långa, som är 2. Och sinus för 30 grader är faktiskt samma sak som cosinus för 60 grader, va? Närliggande 1 delat med 2. Och sen har vi då också tangens. Kan vi göra här uppe. Tangens för 30 grader. Och den, tangens 30 grader, motstående delat med närliggande 1 genom roten ur 3. Och tangens för 60 grader, vad blir det? Det blir motstående roten ur 3 delat med 1, och det är samma sak som roten ur 3. Så det här är ju några klassiska vinklar som ibland kan vara bra att komma ihåg utan till, men de finns ju också i formelsamlingen.